Här kommer tips som gäller aviseringar och det här kommer funka på alla datorer som använder Windows 10. Det är tips som är gjort för att till exempel om man visar någonting på projektorn från datorn så vill man ju slippa att få aviseringar om ny e-post till exempel eller om ett nytt chattmeddelande. Så för att få bort det använder man ikonen allra längst ner till höger i bild. Den klickar jag på. Om det är så att jag bara ser de här fyra ikonerna då, så klickar jag på utöka. Och så väljer jag tysta timmar. Klickar på den så ser jag att det står på där. Och att tysta timmar lyser blått, alltså att den är aktiverad. Då kan jag lämna den bilden, klicka någon annanstans för att komma därifrån. Och så har jag då alltså avaktiverat aviseringar från alla mina program.